Det är det. Jag tycker vi ger en varm hand till morgonens talare som heter Ulla Liljehög. Välkommen upp. Hej på er. Det är jättekul att höra att ni har väldigt roligt på jobbet. Det är fantastiskt. Så att jag håller med Torsten och jag här egentligen. Men det kanske finns dagar när ni känner att det är lite jobbigare eller lite gråare. Även om vi går mot ljusare tider. Ett företag som sysslar med kompetens och passion med forskning, praktiskt lärande samt lång erfarenhet från näringslivet, och vi utvecklar människor och företag. Våra kärnområden är organisationsutveckling, ledarskap och nytänkande. Och nu kommer vi in på det här med arbetsglädje. Vi kan börja med att visa en bild. Ser ni bilden på truckarna? Den ena trucken hjälper den andra trucken att komma högre upp så att de kan hämta det som är allra, allra högst upp i bilden. Det är väl också ett bra sätt på arbetsglädje, även om skyddsombudet kan ha vissa synpunkter på det, eller vad tror du? Men det är rätt kul alltså, eller hur? Vi har en annan variant på brandmän som övar på en förhoppningsvis en docka. Det är rätt så kreativt och lite kul. Om man har nu lite sån här mobil humor. Jag tänkte berätta om en gång när jag jobbade i datorbranschen. Det var 1992. Och då kom jag en morgon när jag gick på kontoret, som var i Malmö då. Så kom jag dit och går in i köket eller fikarummet och fixar lite kaffe. Och så står jag där och så kommer en kollega, Kristina. Så säger jag till henne, hej, hur är läget? Då säger hon, var inte så jävla positiv. Har ni varit med om något sånt? Nu gäller det att räkna till 100 eller någonting. Så man inte själv blir negativ. Vi kommer prata om vad ett arbetsläge är för någonting. Lite undersökningar som vad händer och hur vi mäter sig i Sverige mot andra länder. Vi kommer prata om ledarskap. Vad är viktigt att tänka på där? Och sen kommer jag ge lite tips på arbetsglädje. Nu är ni ju riktiga experter har jag förstått, men ni kanske kan ta till er något tips. Arbetsglädje, vad är det då det? Jo, det är en känsla av glädje på jobbet. Och jag fick en glädje när jag såg den här elefanten som var klippt av en buske. Den här trädgårdsmästaren har nog haft väldigt kul när han gjorde den här elefanten. När man frågar folk vad arbetsglädje är, så är det lätt att folk säger så här, det är någonting de vill ha. Man vill ha bra arbetskamrater, man vill ha roligt på jobbet, man vill ha en bra chef och man vill ha roligt överhuvudtaget tillsammans med andra. Men arbetsglädje är någonting man gör. Det är någonting man har gjort i livet, det är någonting man gör och kommer att göra. Så att det är någonting som man gör istället. Och det är två saker som krävs för att känna arbetsglädje. Det ena är resultat och det andra är relation. Jag tänkte visa lite exempel på det då. När det gäller resultat så vill vi alla göra skillnad. Vi vill liksom märkas. Vi vill också veta att vårt arbete är viktigt. För vi går dit varje dag, vi har många timmar på jobbet. Och är det ingen som ser en och märker att man gör ett bra och viktigt jobb, så är det inte så kul. Vi vill också uppnå erkännande, att någon verkligen klappar er på axeln och berättar hur duktiga vi var. Och vi vill också göra ett arbete vi kan vara stolta över. Köper ni detta? Vilken tur jag har. Sen när det gäller relationer, så är det också en lika viktig bit. Och båda två är lika viktiga. När det gäller relationer så vill vi gärna ha effektiva kollegor, när man har frågat folk. Vi vill ha en bra chef och vi vill känna att vi har en chef och att vi ser till också så att vi har en bra chef. Och påpekar också om inte det funkar. Vi vill ha god kommunikation, eller vi vill uppleva god kommunikation med kollegor, med kunder, med leverantörer, med alla som vi har kommunikation med på arbetsplatsen helt enkelt.
Och sen också det självklara att vi vill ha en glad, munter stämning. Det är jätteviktigt. Så man inte har för många sådana som kommer på morgonen att vara inte så jävla positiv. De är inte så jätteroliga. Sen kan alla ha en dålig dag, det är inte det. Men att det är viktigt att man tänker på hur man agerar. Och vilket beteende man har. Källan som jag använt det här till heter en bok som heter Happy Hour 8-16. Och det är en kille som heter Alexander Kjærulf, som är dansk, så ursäkta uttalet. Men han har skrivit den här boken som är en väldigt klok bok. Sen undersökning som har gjorts av ett företag som heter Enova. Och det handlar om medarbetarindex. Och det är en undersökning som man gör varje år. Och det är ungefär, jag tror det är 12:e året man gör den här undersökningen. Och det är rätt intressant, för att då tittar man på, ni ser längst ner så står det trofasthet. Och det innebär hur trofasta är folk på jobbet? Hur länge vill de stanna kvar? Och sen har vi engagemang. Lågt eller högt. Det är bra med PowerPoint och teknik och sånt. Det blir inte alltid som man gjorde hemifrån. Ser ni det? Det har trillat ner. Så det ska vara lågt där nere och högt där uppe. Och här på trofasthet ska vara lågt till vänster och lågt högt till höger såklart. Så ni får ha lite fantasi här. Och då är det intressant vad man tar med i den här undersökningen för vad som är viktigt för att känna arbetsglädje. Då är det x antal personer som man ska ha med, eller vad ska man säga, kategorier av folk. Längst upp ska det stå eldsjälar. Det är de som har högst trofasthet, men också högst engagemang. Det är väl ni som är eldsjälar på jobbet, än så. Eller ni kanske vet vem som är det, förutom er själva. De som hela tiden jobbar på, som är ett högt engagemang och tycker det är jättekul. De är ju fantastiska. Tyvärr är inte de så många. Utan de som är flest, det är kärnmedarbetarna. De kan inte ha riktigt lika högt engagemang, men ändå väldigt högt och de är också trofasta. Sen har vi längst ner, här ska det stå soffmedarbetare. De är väldigt trofasta, men engagemanget är kanske inte riktigt så högt. Och sen har vi sapparna. Vet ni vad det är för några? Det är de som har väldigt hög energi, men de stannar inte så länge. Vi kan till exempel vara säljare, som jag själv har jobbat som. Som kanske hittar ett annat jobb som verkar ännu roligare och så går man vidare. Nu har ju ekonomin gjort att det har kanske inte blivit samma rotation längre. Men ändå så tror jag att det finns en hel del sappare runt om. Kommer ni på någon sappare på ert jobb? Kanske? Mm. Och sen har vi de som kanske då är tråkigast för företaget. Det är de här på väg bort medarbetarna. De är som tur är inte heller så många. Och i den här undersökningen då så har man gjort en för 2011. Och jämförde man med 2010. Och kom fram till att tyvärr hade eldsjälarna minskat. Och det är lite farligt med tanke på att de är så himla viktiga för företagen. Så att de hade minskat lite grann från 22% till ungefär 19%. Och då hade istället kärnmedarbetarna ökat. Så det är så viktigt att vi har våra eldsjälar. Några frågor och funderingar på den här lite tokiga bilden, men jag tror ni förstår vad det ska stå. Hur står man i vägarna som på vägen? Ja, inte så jättemånga. Kanske 5-10%. Det är kanske är värre med de som är soffmedarbetare egentligen, för de stannar kvar och gör inte så mycket. Ja, de är ungefär 30. 25-30. Vet du om detta är typiskt svenskt? Det ska vi se här nu att... jag tror att det är rätt så likt. Jag kommer visa lite grann om ledarskapet, hur det skiljer sig i olika länder, just det här med tanke på arbetsglädje. Och då handlar det egentligen om eldsjälarna. Så att jag kommer att kika på det lite. Då är det viktiga chefstyper för arbetsglädje. Många chefer rekryteras utifrån sina yrkesmässiga kunskaper. Men de har inte alltid tillräcklig ledarskapskompetens. Vilket har stor betydelse för medarbetarnas arbetsglädje, utveckling och prestationer.
Så yrkesmässig kompetens är det mycket som man rekryteras för. Då ska vi se en liten undersökning vad man kom fram till. Det är så intressant med typsnitt. Jag jobbar i databranschen i 10 år och jag har aldrig varit med i sådana här fula presentationer. De var mycket finare än jag hade tittat på dem igår. Ska vi se om vi kan tyda denna till er. Här nere har vi yrkesmässiga kvalifikationer. Där uppe på y-axeln har vi egenskaper som chef. Och det som då är lite lurigt här är att om man har för många yrkesmässiga kvalifikationer i företag som chefer, där de är väldigt, väldigt duktiga på bara yrkesmässigheter. De kan sitt jobb, de kan sin bransch. Till skillnad om man har också egenskaper som chef. Att man kan leda människor, att man ser till så att folk mår bra och har kul på jobbet. Och hamnar man, är man då hög på yrkesmässiga kvalifikationer och hög på egenskaper, så hamnar man längst upp i den här rutan, högst upp som en grön. Och då kallas man i den här undersökningen för en helgjuten chef. Helgjuten. hamnar man där uppe, så man är väldigt mycket, har mycket bra höga egenskaper som chef. Då kallar man för ledarskapsorienterad chef. Och hamnar man här längst ner, så kallas man för yrkesorienterad chef. Och längst bort till vänster kallar man för svag chef. Och nästan alla kategorierna kan utveckla arbetsglädje. Men den svaga har problem med. Men de andra kommer upp till en rätt så bra nivå så att de kan ändå göra det. Men det som är bäst, det är den helgjutna chefen. Till exempel, det är så intressant när man ska ta fram tips eller idéer på vad man har varit med om innan och lite exempel. Då kommer jag bara på de cheferna som inte var bra. Gör ni likadant? Nej, det är bra. Vi har någon enda som är med tanke positivt. Det kan ju också bero på att man har haft lite dåliga chefer genom åren. Kan ju vara så. Till exempel så hade jag en chef som vi kanske kan kalla för lite svag, i alla fall i det sammanhanget. Jag jobbar som chef här i Skåne och han och företaget fanns i Stockholm, huvudkontoret. Och så tyckte jag att han och jag kanske skulle ha lite möten, i alla fall på telefon. Vi hade inga möten. Så jag sa till honom att jag skulle kunna ha möten och bara på telefon och träffas en gång i månaden. Eller prata en gång i månaden. Ja, sa han, det skulle vi kunna ha. Så säger han, men vad ska vi prata om då? Ja, han fick ju veta hur det gick med min region. Han fick veta det genom siffror. Han fick ekonomisk redovisning hela tiden. Så han hade inga problem. Men han fick ju inte det här bollplanket och det här stödet som jag kanske behövde emellanåt. Och det gäller att fundera på, ska jag stanna kvar eller ska jag lämna? Eller hur? Så att jag tänkte att stanna kvar, men jag kör min eget race i Skåne istället. Så det gjorde jag några år till i alla fall. När det gäller helgjuten och chef så hade jag en chef när jag jobbade i en skoaffär för länge sedan. Som var väldigt duktig på att se folk och se människan också. Och han jobbar nu, han äger nu trampolin som finns i bland annat Helsingborg och Väla, heter Mats Johansson. Jättetrevlig kille. Så han kommer jag ihåg som väldigt bra. Vad är det då för ledarschefstyper som kan vara intressant att titta på lite vidare? Enligt den här undersökningen så finns det 12 stycken egenskaper, eller 12 stycken saker som är kriterier, kan vi kalla dem. Det är interpersonella egenskaper som är så fint heter, och det innebär att det här med känslor. Tillit, rättvisa, kommunikation och samarbete. Det är de 4 bitarna inom det området. Sen har vi prestationsorienterade kompetenser som är så tjusigt heter. Att skapa resultat och komma framåt. Då är det värderingar. Mål och förväntningar. Möjlighet att påverka. Fokus på prestation. Uppföljning på prestation. Erkännande och belöning. Hur många av er har väldigt fina och tydligt uttalade värderingar på företaget? En tredjedel ungefär. Och hur många har tydliga mål och förväntningar? Nästan samma som på ettan. Möjlighet att påverka, hur känner du det? Ja. Fokus på prestationer. Det är kanske många som känner det. Men hur är det med uppföljning på prestationen då? Ja, lite, nästan lika många. Och erkännande och belöning, får ni det? Ja, fantastiskt, vilket härligt gäng.
Sen har vi då också utvecklingsorienterade kompetenser, och då handlar det här med uppgifter och drivkraft. Och den här undersökningen kom fram till att just i Sverige så var det 2 stycken saker som fick lite sämre, eller rättare sagt bottenbetyg. Har ni någon aning? Och det handlade inom den prestationsorienterade delen, de här sex kriterierna. Har ni någon aning om vad det kan vara som vi i Sverige inte var så väldigt bra på? Det var 2 saker. Förlåt, 506an? Ja? Flera bud? Nej, det är helt rätt. Uppföljning på prestation och erkännande och belöning. Vad tror ni det beror på? Har ni någon självmord idé? Jantelagen. Ja, speciellt om cheferna har det. För att många gånger så gör vi utvecklingssamtal. Cheferna jobbar med utvecklingssamtal och kan ticka av att man gjort det en gång om året. Och man är jätteduktig. Och det är väldigt bra, absolut. Men vad händer mellan året gång på gång? De här 12 månaderna som vi ska jobba och göra vårt bästa. Där kanske man skulle kunna gjort lite mer med att ha lite bättre uppföljning. Och lite grann fråga mig om jag till exempel har svårt att komma i tid, som är någonting som jag behöver bättre på. Verkligen jobba med mig och få mig att bättre och ta små steg framåt till att bli bättre på att komma i tid. Eller vad det nu är för någonting. Nej, då har vi ett utvecklingssamtal här. Och så säger chefen nästan, lycka till, så ses jag om ett år. Och så om ett år har jag blivit så mycket bättre. Risken är stor att du inte har blivit bättre. För det är så svårt att förändra sig själv. Det kan jag intyga som har jobbat med ungefär 500-600 personer genom åren. Att hjälpa folk att utvecklas. Och det är helt fantastiskt. Men jag vet själv hur svårt det är, för det har gått med mig själv. Vi är ju sådana vanliga människor. Så därför, så tyvärr, så fick de lite sämre betyg. Vad man då pratar om när det gäller det här med prestationsorienterade kompetenser, så har man ett fint ord som man kallar för performance culture i den här undersökningen. Och den är jätteviktig, för alla de här kriterierna gör att det ökar produktiviteten. Och det är ju jätteviktigt idag när vi är så, har lite låg tillväxt och vi behöver bli bättre på att öka produktiviteten. Så därför känner den här undersökningen att det är viktigt att vi slår ett slag för de här 6 stycken, 6 stycken kompetenserna. När det gäller då vilka som ligger i topp, när det gäller den här uppföljningen på prestation och erkänna belöning, så är det kommunerna i Sverige som är bättre på detta. Tycker jag är jättekul att höra. Och finans- och försäkringsbranschen är också i framkant när det gäller hela den här performance culture. Men däremot så har maskinindustrin inte lyckats så bra med de här bitarna. Och det kan ju vara för att det är mycket yrkesorienterade chefer. Kan ni köpa det? Himla tur att ni köper det igen. Det intressanta är att i den här undersökningen så är det mer än hälften, 55% av svenska medarbetare, de anser att de inte har fått tydlig feedback de senaste 12 månaderna. Det tycker jag är rätt spännande. Eller hur man ska uttrycka sig. Sen hörde jag en fråga om att det här med Sverige, hur klarar vi oss i konkurrens med andra länder? Och i den här studien handlade det om 23 länder. Och i Sverige så kom det in 5000 svar, så det är rätt så stor undersökning. Och av de 23 länderna så kom Sverige på plats. Jag tror ni, hur bra är vi? Har vi jant eller vad har vi? Vi kommer till sist i alla fall, det kan jag berätta. Har ni en uppfattning? Gissning? 12. Ja, det var lagom fint. Vi kommer ännu bättre. 6 kom ju i den här undersökningen. Och det intressanta är, vilken kom 1, tror ni? Vilket land? Tyskland? Nej, inte riktigt. Vi kommer längre ner. Något annat? Danmark nästan. De kom 2. Så vi är rätt så bra i Norden, nästan. Vi kom 2 denna gången. Något annat? Nej, de kom också lite längre ner. Men av alla länder så Mexiko kom 1. Och det handlar om att deras ekonomi går mycket bättre nu. För i detta undersökning kommer fram till att arbetsglädje handlar mycket om att hur bra det går också för företaget. Det har också med arbetsglädje att göra. Att man känner en trygghet, den här grundtryggheten i Maslows behovspyramid. Vad kan man då göra för att skapa ännu mer arbetsglädje som ni redan har? Jag tänker ge er lite 4 tips.
Och det är ju jätteskönt för mig och för er om ni tycker att ja, det här kan jag redan, det här är jag redan bra på. För då är ni ju redan duktiga. Det här med att tänka glada tankar. Vi börjar ju alltid i våra sinnen att fundera på glada tankar, tråkiga tankar, jobbiga tankar. Och vad jag än väljer så kommer jag ju prata om det. Men försök ändå tänka på glada tankar, i alla fall innan jobbet på måndag morgon eller i alla fall tisdag morgon, det var lite lättare. Så blir det lättare också att jag säger, berättar roliga saker. Men tänker jag på att, vad jobbigt det var i morse, jag försover mig och det var så stressigt och jag kommer nästan för sent till jobbet och hela dagen är förstörd. Ja, då går jag omkring och känner mig nästan lite förstörd en dag. Har ni varit med om det? Lite. Och det här tanken som jag försökt få med det här är att när jag är bort på en tävlingsbåt och jag nästan aldrig seglat innan och var på bord på denna i 4 dagar och mådde väldigt dåligt i början men tyckte sen det var helt fantastiskt. Så att, har jag kanske lite sämre idag så gäller det att ha sådana glada tankar och fundera på så man kommer på ännu bättre humör. Sen har vi det här med berätta roliga saker. Och många, chef jag pratar med till exempel. Så säger jag så här, hur roliga möten har ni? Då säger cheferna oftast, vadå roliga, vad menar du? Jag kan inte berätta någon rolig historia. Nej, men jag tänkte så här att vi kanske kan införa det på agendan. Att ha någon rolig intresseväckare eller något roligt som händer på slutet. Och det kan ju alla bidra med. Berätta något kul som har hänt, något kul man har läst eller vad som helst. Och då innebär det ju att den här roliga känslan smittar av sig till man kommer till sin arbetsplats och ska fortsätta med det man är på med. Så man helt annat humöret uppe istället för att kanske avsluta med ett problem man har. Och så går man till jobbet eller till kontorsplatsen och sen tänker jag, vad jobbigt att du kom in på det. Och har en helt annan, mycket lägre energi. Så hur många har ni fått roligare möten på jobbet? Hur många? Det är inte många. Titta. Något, vill du ge något exempel? Inte idag? Nej. Men det är ju inte många, alltså en av rätt många personer. Så det är inte så svårt egentligen. Och sen säger forskningen också att humor förebygger stress. För hur är det idag? Vi är rätt så stressade idag. Vi kör på, vi måste detta. Det tar mycket tid. Och det är viktigt då att vi har med humor. Och det är den som oftast minskar när vi har mycket att göra. Vi har inte tid och kul. Vi måste jobba. Men den är jätteviktig att få med. Sen har vi en annan intressant grej med tanke på hon med Kristina. Som jag tänkte jag skulle avsluta med. Det handlar om att det här med att vara inte så jävla positiv. Det handlar om att om man har ett... Här har vi henne Kristina, hon är lite taskig mot den här frågan. Nu gör jag fel igen. Så. Tar vi tillbaka igen. Där. Har ni hört talas om reaktivt och proaktivt synsätt? Om man är jättereaktiv, då har man den tanken att man är ett offer för omständigheter. Det är mammas fel att jag blev som jag blev. Det är mina syskons fel att jag inte fick kul när jag växte upp. Det är chefens fel att jag inte trivs på jobbet. Och man är extremt reaktiv. Om man däremot är proaktiv så tror man att jag kan faktiskt förändra saker. Jag kan göra skillnad. Och det finns ju alla, vi är ju ett spann från det reaktiva till det proaktiva. Ett stort spann där som människor. Men skillnaden är då att istället för att tänka att jag kan inget göra på det reaktiva. Låt oss se på alternativen. Eller att han gör mig så arg. Jag väljer att jag ska inte låta med honom påverka mig så mycket. Eller till exempel att jag måste. Eller jag kan välja ett annat sätt att tänka. Det är stor skillnad på de känslor man får om man tänker vilket som. Eller om bara jag hade ett annat jobb. Om bara jag var arkitekt. Vad kul jag skulle ha det. Så man går och tror kanske hela livet. Istället för att jag ska se till att jag gör det jag tycker är kul. Jag ska se till att jag får bra livskvalitet. Det är väldigt olika för olika människor såklart. Jag tänkte ta den här bara. Jag har skrivit en bok som heter 9% tips roligare på jobbet. Och de tipsen jag tog nu senast, det här med glada tankar och roliga på jobbet, kommer därifrån. Och om ni skulle vilja komma i kontakt med mig eller om ni vill på något sätt beställa en bok, så är det bara hur lätt som helst info@internova.nu. Och jag tänkte avsluta med en liten tankeväckare.
Ja, det är bra. Det ska bli spännande att se vad ni tycker. Det är after work. Har ni hört innan? Hur många har haft after work? Ja, det är bra. Och vad gör man då? Dricker. Ja, man dricker mjölk eller vad var det? Man dricker och har tråkigt eller vad var det? Man har kul förhoppningsvis, så. Det är det som är tanken. Sen om det är drickande som gör att man har kul eller att man har kul bara för man gör något skojigt med arbetsgivaren. Det är lite olika funderingar på det. Men intressant är att man säger faktiskt att vi ska ha kul efter jobbet. Är inte lite konstigt? Vad ska vi göra på jobb på dagarna? Har vi tråkigt då eller? Så jag skulle vilja föreslå ett litet nytt ord. Så. Som heter så här istället. Och där ska stå, ursäkta mitt vänster typsnitt här. Happy hour från 8 till 17. Vad säger du om det? Och tänka det istället för att tänka, på fredag har vi haft after work, då ska vi ha kul. Nej, vi ska ha kul från och med nu. Och även på after work. Okay. Ja, men jag pratar kanske inte så mycket om sprit här. Utan jag pratar mer om ökade skratt och ökad energi. Det tror jag är jätteviktigt. Och det är det som jag tror att det är risken idag att det inte hinns med. Så därför vill jag göra ett slag för Happy Hour 8-17. Tack ska ni ha!